De har nu cirka 100 meter kvar till start. Termilen stämfältet, V4s tredje avdelning, invändigt nummer ett, Lionel N.O. Här kommer i andra spår nu, fyra Going Ville. Längre ut 61 är KHK Bok och galopp har det varit för sträckfavoriten 3 Rosy Cheeks. Nummer ett, Lionel N.O. leder fram på utsidan, 61 är KHK Bok och grym på ledare följer 9 Raya Press. Nummer 61 är KHK Bok och tar över när vi går ur den första svängen. Kunde ut av ett, Lionel N.O. tredje invändning för 9 Raya Press framåt först i andra spår. Nummer 2 Noche Buena Pace halvvarvet på 12,6. Längre ner i andra spår har vi andra utvändning för nummer 11 Rosso Pomodoro. Nummer 2 Noche Buena Pace pressar och tar över när var drygt 1300 meter kvar till mål. Följd ut av 61 KHK Boko. Först i andra spår 11 Rosso Pomodoro. Bakom andra utvändigt nu för 9 Raya Press. Som tre på innen 1 Lionel N.O. Fram i tredje utvändigt kommer 10 Darling Boko. 2 Noche Buena Face varvar på kilometertiden 13,0. Tittar vi längre ner i fältet har vi fjärde utvändigt för 5 Montor. Som fyra på innen följer 4 Going Ville. Sedan femte utvändigt nummer 12 Jule i fokus. Sjätte utvändigt 8 Daryl Boko. Fram sist invändigt 7 Nikita Broline. Ute på slutrundan mindre 900 meter kvar i längdens ledning för Ludvig Colgini och 2 Noche Buena Face. Följt av 6 Detar KK Boko. Attack i tredje spår från nummer 12 Jule i fokus. Med från kön också 8 Daryl Boko. Då går ut på den sista bort upp mot 1500 meters passeringen. Där nummer 2 Noche Buena Face kommer och passerar på 14,1. Fortsatt framåt via tredje spår 12 Jule i fokus. Medan bakom nu som 2 i tredje spår 9 Raya Press. 2 Noche Buena Face leder när vi strax har mitt i den sista kurvan. Har på utsidan 11 Rosso Pomodoro i tredje spår 12 Jule in fokus. I rygg på ledaren 61 är KHK Boko. Upploppet kvar nu. Klockan har ringt för 2 Noche Buena Face som är pressad av 11 Rosso Pomodoro som tar grepp i andra spåret. Kommer 9 Raya Press. Längre ut kommer också nummer 8 Daryl Boko med bästa farten för Veijo Heiskanen. Veijo Heiskanen eller Johnny Takter. Veijo Heiskanen, Daryl Boko. Ordningsföljd 8, 11, 1.
segrande Daryl Boko är uppfödd av Boko Stables Holland BV Nederländerna, ägd av Denko HBK Vejo Heiskanen, tränad och körd av Vejo Heiskanen. Hälsar hela kretsen kring Daryl Boko välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Och det här var ju Ahlsells lopp, och här står jag med Peter Gustafsson som jobbar för Ahlsell. Berätta, vad är det ni gör? Ja, vi ser till att det kommer ut både verktyg, maskiner, skruv och bult på byggena här runt omkring. Var ligger butiken i Göteborg? Vi har ett antal. Vi öppnar Kungsbacka för 2 veckor sedan, och vi har på Hisingen, vi har här i Eklanda, så att det finns. Och här idag, vad ska man hålla utkik efter? Är det vinnarcirkeln som vanligt? Absolut. Nu ska ni få dela ut pris också till Vejo här. Lycka till. Tack. Ja, det här var ju en hemmaseger, och framförallt så känns det som att det var en bra uppvärmning för vad som komma skall. Ja, det var det verkligen. Jag är jättenöjd. Ja, det förstår jag. Han är inte stor, men springa kan han. Ja, precis. Han har korta ben, men han har rätt hjärta och huvud. Hur upplevde du det här loppet då idag? Ja, han var så rätt bilen att han gick aldrig riktigt. Jag tappade och jag hamnade sist från start, och jag liksom inte var med i loppet huvudtaget innan 100 kvar. Jag kände att det kan gå. Vad var det där med bilen då? Har han gjort så förut? Nej, han har varit en gång innan, men då funkar det bra. Men jag vet inte, spår 8, men han var livrädd. Det var länge. Så du bara sladdar med dig bakom, och vad tänkte du i det läget? Ja, jag tänkte om jag får pengar, jag är nöjd. Han kändes inte vinnare någon gång under loppet, bara sista 50 meter. Ja, hur var det då, de sista 50 meterna? Ja, då vet han sig bra. Hur bra är han då egentligen? Ja, han har i alla fall utvecklat sig nu sista månaden, helt otroligt. Det är svårt att säga, men jag är nöjd om han håller det här standardet. Ja, absolut. Du, Solveito då, Olympiatravets final. Alltså, tänk om vi skulle få en hemmaseger där. Ja, det hade varit trevligt. Men det är i alla fall vi är med, att det blir spännande. Hur känns det då inför det loppet? Ja, det känns bra, men nu är jag bråttom, jag ska värma honom. Då får du göra det, så ska jag prata med Bernt såklart. Jag säger till Vejo, det här var ju en bra uppvärmning inför vad som komma skall. Ja, vi får hoppas på det, va? Känner du dig inför finalen, Olympiatravets final? Lite nervös, men det har inte börjat riktigt så nervöst ännu. Nu lugnade ju Vejo ner mig när han kör så bra som han gjorde nu. Men du, vilken Daryl Boko, det är inte heller någon tokig häst. Nej, vi hoppas väldigt mycket på den, och den har utvecklats väldigt bra, och jag tror att den ska väl över till Finland om Vejo har planerat rätt, och så kungapokalen tror jag han har tänkt sig också. Så. Spännande planer. Jajamän. Hoppas vi ses igen då under dag. Hoppas jag med. Tack så idag. Bernt Denberger som tillsammans med sin fru Pia äger Daryl Boko. Han äger även Solveito som är det stora hemmahoppet i Olympiatravets final. Det går som lopp 7. Vi ska sticka mellan här med en väldigt viktig efterlysning. Det gäller en kund, en V5-spelare som har lämnat in en V5-kupong i Stora Totohallen klockan 12.45 cirka på 512 rader. Vi ber dig, om du känner igen detta, att omgående kontakta Toto V5. Alltså det gäller V5 inlämnad vid 12.45 på 512 rader. En kunde som känner igen att han eller hon har lämnat in den V5-man ber vi omgående kontakta Toto-chefen. Här segrefflerar Vejo Heiskanen och Daryl Boko efter segern i Ahlsells lopp.